I augusti var slussdagen äntligen tillbaka efter 2 års pandemiuppehåll. Mängder av människor hade samlats nere på slussområdet för att ta del av ett fullspäckat program. Det var bland annat uppträdande av Samira Manners, Systrarna K, utställare, marknad, mat, veteranbilar. En riktig familjedag helt enkelt där det fanns någonting för alla. Just nu pågår arbetet med att planera nästa års slussdag. Hoppas vi ses nere vid slussarna sommaren 2023.